Om du använder bilder i din presentation så kan du behöva tänka till lite. För du måste se till så att du bara använder bilder som är okej att använda upphovsrättsligt sett. Är du bra på att göra egna illustrationer så är du lyckligt lottad. Eller om du vill fotografera själv. Och det behöver faktiskt inte vara någon väldigt avancerad kamera för att fotografera sånt som ska visas i en PowerPoint-presentation. Det går utmärkt med lite enklare kamera. Till den här presentationen har jag tagit alla bilder med min mobiltelefon till exempel. Och det går alldeles utmärkt. Men om du inte har möjlighet att ta bilderna själv så behöver du hitta dina bilder någonstans. Och då finns det lite olika ställen att leta på. Dels är det faktiskt så att det finns inbyggt i PowerPoint en sökmotor som låter dig söka bland bilderna på office.com. Och gäller det att redovisa ett studentarbete så är det helt okej att använda dem. Du kan få lagt märke till att i de layouterna som har en innehållsdel så finns det en liten mini-ikon som heter Clipart. Och om du klickar på den så kommer du direkt till sökfunktionen för Clipart-bilder. Här är det väldigt bra att se till att man har bockat i den här rutan ta med innehåll från office.com. För då söker den även bland office-material på nätet och du får mycket fler träffar. Och sen är det bara att skriva sökordet. Kajak skriver jag och så söker jag. Och då bör man få relativt många träffar. Och sen så klickar jag helt enkelt på den bild jag vill ha. Jag vill ta den jag vill ha. Den. Och ibland så hoppar bilden in i väldigt liten storlek. Men eftersom att jag redan är klar med min design så kan jag bara klicka och dra för att dra ut den lite mer. Om du vill söka bilder på nätet så måste du se till att du söker på ställen där det är tydligt uttryckt att du får lov att använda bilderna. Ett av mina absoluta favoritställen att söka bilder på just nu till den här typen av presentationer är något som heter Morgfile. Så på Morgfile så är det så att alla bilder du hittar där får du lov att använda utan, till och med utan att skriva ut upphovsmannen i anslutning till det. Däremot så får man inte lov att sprida dem som enskilda bilder, men använda dem i en presentation är helt okej. Och här finns rätt så gott om bilder, så jag skriver och så söker jag. En liten lurighet att känna till när du söker på Morgfile, det är att själva webbtjänsten finansieras genom att de också har kopplingar till betalsajter som säljer bilder. Och du ser här att jag är på en flik som heter Morgfile och då har jag sökt bland gratisbilderna. Men om jag går in på någon av de här andra flikarna så kommer jag in på betalbilder. Det är ingen risk att du åker på att betala, men det ser lite tråkigt ut om man går in på dem, för att då blir det istället så att det ligger en sån här vattenstämpel över bilderna för att tydligt markera att det här är en bild som inte är gratis. Så håll dig på fliken som heter Morgfile när du söker. Det finns också sajter som hjälper dig att söka bland så kallade Creative Commons licensierade bilder. Och Creative Commons är en licensform där den som har tagit bilden eller skapat bilden tydligt har uttryckt att den här bilden får lov att användas och på vilka villkor den får lov att användas. Och då är det så att det finns ett par olika villkor. Och samtliga villkor är sådana att du måste sätta ut upphovsinformation om upphovsmannen i anslutning till bilden. Det kan funka att sätta det på sista sidan i en presentation om du liksom även ska gå till sista sidan. Men helst ska det vara på samma sida som bilden. Men om jag söker här så kommer jag också hitta en hel massa bilder. Då är det så pass praktiskt för den här tjänsten just där jag söker som heter Footer. Att när jag går in på och söker här så får jag alltid upp liksom precis det som ska skrivas ut. Här kan jag till exempel bara ta och kopiera raden Photo Credit. Om jag kopierar den och så klistrar in den i mitt arbete i anslutning till bilden så vet jag att jag har fått med mig den information som jag behöver ha. Ett tredje ställe att söka på som man kanske inte alltid tänker på, det är Wikipedia. Det är nämligen så att de allra flesta bilder som används på Wikipedia är också fria att använda.
Och bilderna från Wikipedia, de samlas på en tjänst som heter Wikimedia Commons. Du kan gå direkt dit, eller så kan du gå till Wikipedia och söka på ditt ämne och sen klicka på en bild, så kommer du att hamna på den bildens sida på Wikimedia Commons. Om jag klickar på en bild här, och det spelar ingen roll om jag gör det inifrån Wikipedia-sidan eller om jag gör det direkt på Wikipedia Commons, så får jag upp bilden så att jag kan ladda hem den. Och under bilden så står det sedan information om vilka villkor som gäller ifall jag vill använda den bilden. Så där får man helt enkelt läsa noga och se till att lyda de instruktioner man får på sidorna. Lycka till med att hitta bilder. Det finns miljontals bilder att hitta där ute, så när du väl kommer igång och söker så hoppas jag verkligen att du hittar någonting som kan vara till användning för just dig.